and the rest is drag. Hej och välkomna tillbaka till Sminkskolan. Nu jobbar vi på teatern med social distansering, så jag gör den hemifrån. Jag har redan förberett lite. Jag ska göra en klassisk dragmake och jag ska göra den, försöka göra den så som jag upplevde att den såg ut på det glada 1980-talet när jag var barn. Och After Dark med Christer Lindar och Lasse Flinckman i spetsen sände shower på SVT. Och jag sög i mig allt jag kunde. För mig är det här liksom grundmaken i drag. Det handlar om att lyfta de partier som behöver lyftas. Det handlar om att förstora ögat. Tyvärr har jag inte tillgång till någonting att täcka brynen med idag. Det gör man i den här typen av make. Ofta, inte alla, men ofta gör man det. Men det kan jag tyvärr inte göra. Så vi får göra den här maken utan täckta bryn. Jag får helt enkelt använda de bryn jag har. Med det sagt så finns ju inget rätt eller fel i hur man gör dragsmink. Det handlar ju om ens personliga uttryck och sin egen kreativitet. En del drag queens lägger ner jättemycket jobb på sitt smink. Sitter i timmar och sminkar sig. Andra lägger ner väldigt lite jobb och vill bara få det överstökat. Det är olika, men allt är drag. Och då menar jag allt är drag. Även det här är drag. Det är någonting som har konstruerats för mig att sätta på mig. För att citera RuPaul. You're born naked and the rest is drag. När vi börjar så börjar jag med höjningar. Och då ska jag ha en ljus färg. Detta är Dragons go-to. Det är fet smink. Det finns både i såna här kapslar och det finns i runda kakor som ser ut ungefär så här. Nu är det här puder. Det finns såna kakor också. De kan man köpa på alla ställen som har teatersmink. Utklädning kan det vara också. Googla fet smink så tror jag att ni hittar. Alltså, vi börjar med höjningar och då använder jag ett ljust fet smink som sen ska blandas ut med lite mörkare tills vi gör contouren som är det mörkaste som liksom ska mejsla fram det ansiktet jag vill ha. Tänkte jag ta en lite smalare pensel för att liksom täcka i det här. För nu vill vi inte jobba med rynkor. De ska täckas. I alla fall till den här dragen. Ibland är ändå fingret bäst. Fingret, make-up-artistens bästa vän. Drag är det ju sådär att man liksom hittar sitt eget ansikte och sen börjar man liksom göra variationer på det. Det finns ju vissa saker som jag alltid accentuerar när jag gör drag och det handlar just om detta att lägga ljus färg uppe på kindbenen för att riktigt lyfta fram dem. Och sen, vi börjar så. Idag fuskade jag lite och la en primer under för jag tänkte att det var så ljust här inne så att jag ville ändå se lite fräsch ut när vi började. Det skulle jag inte ha gjort för sminket skär sig på primern. My bad, men vi är redan igång. Och ibland har man inte tid att börja om. Vi går vidare till en lite mörkare hudton som ska täcka in resten av mitt ansikte. Någonting som är viktigt när man jobbar nästan med vilken typ av underlag som helst, vilken typ av foundation som helst, det är att man inte glömmer öronen. För många får, liksom jag, lite röda öron vid stress, värme och andra omständigheter. Och det kan se ganska roligt ut om man har en färg i ansiktet och väldigt röda öron. Det är en bra maskidé faktiskt. Röda öron, blekt ansikte. Bra mask. Dags för contour. Då tar man en färg som är mörkare än ens egen hudton. Och så placerar man den där man vill dra in områden, fördjupa så att höjningarna kommer fram. Till exempel i tinningarna för att sänka en hög panna. Och göra den lite mer feminin. Feminina pannor är ofta lite rundare. Käklinjen ska ha sitt.
bara att börja blanda. Egentligen när man sminkar så här, det är att inte vara rädd för att ta på för mycket. För det går alltid att stryka ut och blanda till. Om man håller på och duttar med lite för lite produkt, då är det lätt att det ser flammigt ut. Lägger lite av mellanhudtonen så här, bara för att markera under den här markeringen som jag har gjort för kinderna. Det här är såklart olika, men jag tycker inte att man behöver vara allt för noga här i grundläget. Det vill säga underlag och contour. För det ska till så mycket olika puder och lyster på det här. Så det kommer se jättebra ut i slutändan. Även om det är lite flammigt just nu. Lite mer highlight. Jag började väldigt tidigt i min drag att verkligen lägga ljus ute på kindbenen för att liksom lyfta ansiktet på något sätt. Dags för puder. Pudervippa, löspuder. Här ska det vara riktigt mycket puder, för det gör att fetsminket liksom sätter sig. Man kan sminka ovanpå det utan att den färgen man lägger på blandas med fetsminket. När pudret är på så får det gärna ligga på så här och bara sugas upp av fetsminket. Dags för baking. Det är det heter när pudret får sätta sig. Sminket bakar. Det här är grunden i min drag. Det här är alltså fetsminket i tre olika nyanser. Den ljusa, den mellanfärgen och den mörka för contour. Nästa steg är ögonen.